Vi har ju varit lite sjukstuga i veckan. Glenn, varit nere för räkning. Ja, fy fan. Det var 12 timmar i... Hur många har varit sjuka då i veckan? Ja, vi har väl alla. Alla, ja. Alltså. Mm. Vem vann? Vem var sjukast? Ja, Glenn. Glenn. Ja, men du fick ju nästan... Ja, du var ganska dålig. Ja, jag fick nästan... Frågan Paul ställde till oss, det var ju vem har haft värst sjukdomstillstånd. Och då kände jag vid det laget att jag kan inte låta Glenn ta hem den... vinsten med hans kaskadspyr. Du har varit värre. Nej, men jag har skett på mig själv i hönskåren. Skett på dig själv i hönskåren. Var det det som luktade? Det var därför du gick ner och badade. Nu fattar jag. Hur fan? Lite jävla information, va? Jag har inte hört på den nu. Det innebär att jag vinner. Skitklara. Du skett på dig i hönskåren. Ja. Ja, då vinner man. Det slår allt. Då har ni höjt ribban här. Planen var att jag skulle gå på vårt kära utedass. Men innan dess så var det någon vänlig själ som frågade om vi hade fått ägg. Och då tänkte jag, men då tar jag med en titt i hönsgården. Och väl där inne så började magen vända ut och in på sig själv. Och plötsligt så hade typ jag bajsat ner mig själv. Nej, men jag tycker väl att jag och Glenn kanske kommer hacka ihjäl på vem som var. Mm. Nej, men du är ju klar detta nu. Det luktade skit där innan, men det kanske inte var bättre när hon... Så hon har smugit med det. Jag har inte sett henne springa omkring med byxor som är nedbajsade och grejer. Fan, hon har skött det jättesnyggt.